What's good, A1 gang? Up next, we got A9 with Nar, Jag, Cedar, Iron. That's too much for me. I don't even know what that mean, man. Somebody translate that for me. First things first, I need y'all to smash that like button. Hey, if y'all rocking with A9, smash that like button, man. Get them likes up, man. If y'all rocking with me, smash the like button, man. Let's get it. Shout out to A9, man. That's a real one. And if y'all don't know, A9 following me on Instagram, I believe, if I'm not mistaken. Shout out to A9, man. Purchase your tracks today. Naya siteri are na tire duen glock vi han. Den vi kan chilla ya aktiv manne. Vi kan vila ya aktiv manne. Get dig bara en varning här, en varning här. Måste krita och jag blir så snäv. Beckna gram, det är vår verklighet. Oh, we got the hash. Ingen vet att de tror vårat liv var någon fucking lek. Att jag känt hela livet, det är fucking svek. Agna spana hela tiden, allt jag ser. Mamma orolig i sin lägenhet. Sonen blev chapt, han var skyldig någon däck. Rappen blev häktad, nu tiden går seg. Free me motherfucking brother. He said, free me motherfucking brother. Hey, but a lot of y'all be asking me about hash and do we got it over here in the States. You can find it if you like seriously looking for it, but it's rare though. You know what I'm saying? You're not going to just find it on the corner like you could find weed. Like everybody, you could find weed anywhere. But hash is a little different. You'll have to know somebody who knows somebody who fuck with hash like that. I mean, bro, they were handed that in there, you bet. Tiden går timme för timme. Tills dess bryr jag ha våra minnen. Tills dess bryr jag spara på vinsten. Fortsätter skicka fiender till himlen. Genom allt bror vi syns där vid grinden. Många sa att de skulle vara äkta. Många stack när det började hetta. Jag behöver ingen så länge min gun pepprar. Vill du ta mitt liv så är det bäst att du tar headshot. Storebror han har röstat med kevlar. För han vet att allt handlar om pengar. Nu för tiden bror allt är knas. Jag ger allt men får inget tillbaks. Vänner blir ormar, du vet hur det är. Sätter kniven i ryggen bara för något stash. Först vi var bröd, det är en idé om cash. De åt från min ficka, jag gav dem belash. Men de stack när det inte fanns hash. Nu är jag på topp och de vill vara med. Brorsan jag krigar tills dagen jag tät. Brorsan jag krigar tills dagen jag är dead. Vilka grabbar, min brud är mer räkta. Bränner bevisen ifall jag är häktad. I mörker jag är mot demoner, jag kämpar. Allt för ofta jag känner mig ensam. Allt jag gjort är att ställa upp. Alla stack så fort det blev tufft. Fuck dem alla, jag tog mig upp med den tanken. Best thing I like about this is his flow. The beat, okay, those types of beats, I don't really be feeling those unless it's something added onto it that just make that motherfucker slap extra hard. But I like his flow on this one, though. I'm fucking with it, man. This getting put to the playlist. Jag lovar du kan, detta från mig till min syster och bram. Håll livet högt och var stolt för ditt namn. Tro mig min bror, om jag kan du kan. Och jag vet det är svårt i vårt land. Men jag lovar att du inte är ensam. Min syster du är inte ensam. Tro mig jag är med hela resan. Mamma förlåt. Mamma förlåt. Jag sitter med gunnen för gatan är hård. Snälla mamma förlåt. När jag sitter i arren. När jag sitter i arren. Jag har en glock vid handen. Jag har en glock vid handen. När jag sitter i arren. Jag har en glock vid handen. Snälla mamma förlåt. Jag sa snälla mamma förlåt. Okay. Jag har en glock vid handen. Jag har en glock vid handen. This was lit. I fuck with this. Do they break the hash down and just roll that up and just smoke that by itself? Or do they put the hash on top of weed? Let me know, man. How do they smoke hash? I'm fucking with this, man. Smash that like button. Shout out to my boy A9, man. Somebody translate the title for me. This was smooth. I like his flow. Just getting put to the playlist, man. If you're new to the channel, make sure you hit the like button. Smash the subscribe button. Turn on your notifications. Follow me on Instagram and stay down. Come up _December A1 gang. We out.